Att besöka badhuset i Sverige. När det är sommar och bra väder i Sverige så badar vi förstås gärna utomhus i en sjö eller i havet. Men som vi alla vet är det till största delen av året inte badväder i Sverige. Så då badar vi helst inomhus. I Sverige finns det ett stort antal badhus eller simhallar, faktiskt närmare 400 stycken. Om det finns vattenrutschbanor och plats för lek så brukar det kallas för ett äventyrsbad. När det finns bassänger för simträning så kan det kallas för en simhall. Ett besök på badhuset börjar med att du går in genom entrén och betalar i receptionen. Förmodligen är det olika priser för vuxna och barn. Om ni är många kan det vara fördelaktigt att köpa en familjebiljett. Familjebiljetten går att köpas av alla som går in i badhuset tillsammans. Var säker på att ingen skulle ifrågasätta om ni verkligen är släkt med varandra. När du har betalat får du ofta ett färgglatt armband av gummi. Det fungerar som en nyckel. Ibland kan du vara tvungen att ta med dig ett hänglås själv. Det kan vara bra att kolla upp vad som gäller före besöket. Skyltar visar vägen till omklädningsrummen. Omklädning herrar. Omklädning damer. Herrar och damer är ord som vi sällan använder i dagligt tal, men vid bland annat WC och omklädning används dessa ord. Herrar är män och damer är kvinnor. I omklädningsrummen finns skåp där du lägger in dina kläder och dina värdesaker. Du låser och låser upp ditt skåp med hjälp av armbandet. På väggarna i omklädningsrummen finns en del ordningsregler som vi ska följa. Vi ska titta lite närmare på dessa. Duscha alltid innan bad är en mycket viktig regel. Varför då? Jo, bassängerna i badhus innehåller klor. Klor är ett ämne som dödar bakterier och används för att hålla rent. Klor är giftigt och många kan inte bada när vattnet innehåller för mycket klor. Det kliar i ögonen och på huden. Om du har känsliga lungor kan du få problem med att andas om det är för mycket klor. Klor är även dåligt för naturen. I Sverige vill vi inte ha för mycket klor i vattnet eftersom det är skadligt. Men det förutsätter att alla följer badhusets regler. Duscha alltid innan bad. I badhusets duschar behöver vi vara helt nakna. En del duschar har också draperier så du inte behöver duscha naken framför andra. Ibland finns tvål i duscharna, men för det mesta behöver du ta med dig egen tvål
och eget shampoo. Vi duschar för att bli rena. Om du har badkläder på dig när du duschar stannar smuts kvar under kläderna. Just smuts från dina privata delar är det som är farligast när det hamnar i badvattnet. Om små barn sväljer avföring kan de bli mycket sjuka. Även känsliga vuxna kan må dåligt. På en del badhus kan du också se skylten "Duscha även efter toalettbesök". Detta av samma anledning. Tvätta håret innan tillträde till bassängerna. Alternativt använd badmössa. Även ditt hår kan innehålla fett och smuts. Därför är det viktigt att tvätta håret innan du går i simbassängen. Om du inte vill blöta håret alls går det alltså bra att använda en badmössa. När du har duschat tar du på dig din baddräkt, din bikini eller dina badbyxor. Om du vill täcka större delen av kroppen kan du bada i en burkini. Det viktigaste när du väljer badkläder är att plagget är gjort av ett material som är till för att bada med. Det är inte tillåtet att bada i simbassänger med kläder av annat material, till exempel bomull eller ull. Varför då? Kläder som du har till vardags släpper ifrån sig fibrer, ludd och rester från tvättmedel och detta skapar problem för bassängernas reningssystem. Därför behöver vi använda badkläder som är skapade för att simma i. Badkläder är dessutom lättare än vanliga kläder. Om du simmar med vanliga kläder blir du väldigt mycket tyngre jämfört med om du använder badkläder. När du tar dig runt i badhuset använder du ditt armband. Följande armband ger tillgång till denna lokal. För att gå in i vissa lokaler behöver du kanske betala extra. Det kanske är ett gym i anslutning till badet. Eller en relaxavdelning för vuxna med bubbelpool och bastu. När en del är avstängd är det inte tillåtet att vara där. Ibland är det viktigt att vuxna och barn är tillsammans. Alla under 16 år behöver vara i målsmans sällskap. På de flesta svenska badhus finns det regler när det gäller barn och bad. Barn som inte kan simma får inte lämnas utan vuxens tillsyn. Det betyder att den vuxna behöver titta på sitt barn hela tiden om barnet inte kan simma. Armkuddar eller simdynor får inte ses som ersättning för en vuxens tillsyn. Flythjälpmedel räcker inte som säkerhet för ett barn som inte kan simma. Av säkerhetsskäl får du medtaga max 3 barn per vuxen. Det är svårt att hålla koll på många barn som inte kan simma. Som vuxen har du ansvar för dina barns säkerhet. Det finns badvakter på badhuset
som kan utföra livräddning. Men det är du som vårdnadshavare som har ansvaret för dina barn. Ofta finns det specifika åldersregler. Barn under 6 år, ansvarig vuxen ombytt till badkläder ska vara med i vattnet hela tiden på max 1 armlängds avstånd till barnet. Barn 6 till 11 år, ansvarig vuxen ombytt till badkläder ska vara vid samma bassäng som barnet hela tiden. Barn från 12 år, simkunniga barn får bada utan vuxens tillsyn. Vad innebär det att vara simkunnig? Om du trillar i vattnet och får huvudet under ytan och kan ta dig upp till ytan och därefter simma 200 meter, varav 50 meter på rygg, är du simkunnig. När du ska åka vattenrutschbana finns det ofta en mängd ordningsregler. Vänta på din tur. Åk med fötterna först. Åk en och en. Håll avstånd. Låt den som åker före dig komma ner innan du själv åker. Lämna landningspoolen direkt när du åkt klart. Stopp. Förbjudet att dyka från kanten. Om du ser denna skylt är bassängen förmodligen väldigt grund. Du kan bara dyka i en djup bassäng. För att få åka en del vattenrutschbanor behöver du ha uppnått en viss ålder. En del vattenrutschbanor ska man tvärtom inte vara så gammal för att få åka. Maxålder 7 år. Det finns kanske ett hopptorn. Här kan du hoppa från 3:an, 5:an eller 10:an. Kolla alltid att det är fritt i bassängen innan du hoppar. Hoppa ej med lösa föremål, till exempel glasögon eller simdynor. Simma direkt till kanten och gå upp efter ett hopp. På de flesta badhus är det förbjudet att fotografera. Mat får enbart förtäras på anvisad plats. Det är helt okej att ta med egen mat till badhuset, men den får ätas på speciella platser. Medhavd mat ätes här. Det finns olika dörrar på badhuset. Detta är en nödutgång och den är larmad, så om du går ut här tjuter larmet. Denna dörr är enbart till för de som arbetar på badhuset. Här är rätt dörr om du har badat klart. Efter badet duschar vi igen. Torka dig med handduk innan du går tillbaka till skåpen.
Golven blir hala om de blir blöta, så det bästa är att alla torkar sig innan de går till skåpet för att byta om, så att risken för att halka minskar. Det sista du gör innan du lämnar badhuset är att kontrollera att du har med dig allt. Ligger ditt cyklop och dina simglasögon i väskan? Dina badkläder och din handduk? Toppen! Ha det så kul på badhuset!